OS-silvermedaljören Sara Algotsson Ostholt har kommit till Malmö för att delta i världscupdeltävlingen på ribban. Våran Sara Algotsson Ostholt, Sverige. Här sitter hon på Mrs. Medicot. Banan är svår. Det är ju en världscuptävling så att det är förväntat att det skulle vara svårt. Det är stora hinderkomplex, kombinationer, och båda vattenhindren är också rejäla. Så det är mycket för hästarna att hoppa, väldigt stora bord, breda hinder. Och också den här miljön är ju lite speciell, nära vattnet och ändå så nära stan. Och det är mycket för hästarna att titta på runt omkring också, inte bara på hindren. Så att det blir lite att bita imorgon. Jag har ju inte hunnit ladda om riktigt än. Jag har knappt landat innan det blev dags för att åka hit. Jag tävlade även förra helgen, fredag, söndag, med våra unga hästar. Och vi kom ju hem i torsdags i förra veckan. Så, och sen åkte vi hit i tisdags natt. Så att, jag har inte hunnit landa och inte hunnit ladda om heller. Men det är fantastiskt att komma hit till Malmö, och det vill jag gärna göra. Framtidsplaner? Nästkommande planen är att åka hem en vecka till mina föräldrar och ta det lugnt. Och sen är det att ladda om till tyska unghästmästerskapen som är första helgen i september, där vi har 5 hästar kvalade. Mm.